Tack för det. Jag ska ta så om orsko vävlagspolitik och det är sån här avvis i 114 och i sån här alltså avvis någon för hur man handför vävlagsbrötingar. Och jag har en överskrift som heter och Atlanter är minka månad till utlåt av vaxrörsgas. Och i visar till grein 4 stycken nöjtjan i Parisatmalan och i hese framlön. Och här ständer jag testender överst är att min tøying av de enska texten sen nyast. Man har en skilt då att åra en längdtöjar orsko och vävelagspolitik. Och sambart grein 4 stycken nöjtjan i Parisatmalan skulle alle parter til Sattmalan strempe etter at åra og boa fra lengtøyer menningar atlan av minka utlad av vaxtrøvsgass. Og så har han de hoa grein 2, her hadde vi tidsi for terra felaks, ta imiske arbeid, og hver så innenfor imiske evnen, så vil ljøse noen av imso nasjonalen omstøven. Og jeg ser her lengtøyer atlan, det har jeg nevnt der ofte en long-term low emission development strategies. LTLEDs. Och så kan man spyrja, här har vi denna atlan i förrjun. Vi är pastor av Parisatmalan och Vävlagsatmalan och här har vi så en atlan. Kurser har vi denna löktingssamtikt. Det har vi gjort där näkrar politiker, uppskott politiker jag men i lötene är det väl handan som är galtande. Och det är en löktingssamtikt, löktingsmål 130 från 2021. Som är så uppskott till samtikter om målfärja att minka utlåt av vaxtrösgasser kommande 20 årene och uppskott till det för den orsko- och vävlagspolitik. Och detta var samtikt av lökningen 15 maj 2020. Och så har jag klippt 2 brott på sjur. Här känner först att åkara mål att minka utlåt av vaxtrösgasser vi i minsta läge 30%. Märker att i 2022 ska utlåt av vaxtrösgasser vara lagre än 550 000 tons av CO2-einton. Og i mån til omlai 130 000 tons CO2-einter i 2020. Og så var det vist til 25 atøkt, det var et oppskott til orsko vävlagspolitik som var grundalei under løktingssamtiktene, som har 25 atøk i politikken. Og så sender her, alle 25 atøkene vil være bytt ut av neste 3 årene, ta vi undantaket av atøkene nødje, som omkvarvsgjølt av oljeriksen ekfor, og at det er 24 CO2-avgjølt av olje. Dette er 2 eglatøyende ampo som man parkerer. Og det vil så forklare vi at Grannalondene og nekv underland her var 4 lagt sluggjølt av, og vera sluggjølt mett av serfrøyngen som godt og nøyot ampo, for å få folk å legge fra olje til grønne løsner. Nu oljeprisen är sövlig höver, vi är inte med rätt att komma vid ökton oljeavgjalden nu. Heldur eier hetta vi tidsi upp, men 2 år har mätt vi kvart tøyen ta byggvinn att avsätta oljeavgjald. Och det är så färren 3 år nu, så gärna politiker och samtidigt. Så man kan säga nu är det på tøyen att ta ett uppåt. Och det är 25 atvägsna, jag har bara rönt att lista det upp här, jag ska inte färre i smalloter. Men så har vi gjort en liten sånna trafikljus mätning. Och till bara min egna, vad ska man säga, fätan av stövande på nu. Men till byggt upp på den maten att det är orsk och framlägsla som är först fyra. Man för att få oljerna väck så må man framlägga värande orkkällor. Och i förrjun är det vindorska först och främst snurrsjum. Och här ständer i Atlanten man ska komma på 240 megawatt av vindorsko i 2 första fasen som primärt snurr sig om orskoskifte i land. Och då heter det skriva att det var ganska 40 megawatt av vind sett upp. Så man skulle ju upp på en 150 till 200 träd. Så var det också om gamsleskipan här var pumpskipan var väldigt aktuell. Hon är så man kan säga om vindorskorna hon här är gång kom då, det gång på för sent. Pumpskipan näka av 4 gånger på just med det steg upp. Så det avsättningar om små vattenorskoverk till egen nusle.
Här akkurat körst, här kom en skipan och hvis man spyr så får jag nog som jag säger att hon inte nog gå. Men en skipan gjort. Och vittnesframlägsla här har man inte från landsens sujefärden igång till att göra näka, men för att kunna ha bränneevne till båtar och skip eller som inte olja, så är det alla sen tås om det som man kallar för power to X, som är grund av att man framlägger vittne ur värande orkkäld. Och det kan man göra för, det blir till. Men här är det samstörv i lötene mittlen stonar och vindelöv och norrländska stonar om att greina möjligar för PTX eisen i förr. Det är spännande projekt. Så det är små solorskverk och solorskverk här i eisenskiparna gör där. Det är köra och vi suttjar till att det är flera som får oss här, men det går för sent och det är ganska tog skiparna är inte no attraktiva. Det är för dåst och för länge att det gällstod. Ut på stora solarskverken ver eisne tås om, så jag vi skulle ha tillsammans 30 megawatt av solarsk upp och vi har i lötne minne eller kanske 1 megawatt. Eller kanske inte mer. Det är ju ankra vindfyrtøkker som har sett solarsk upp att det nog så nägg. Men här är länge vi rätt. Så är MVG-attribuering till Evrika väl, omkvörskjalt och bann för oljeritjen äkför, hatt av att parkera. Allmän färsla ska vara grön. Här såg vi att det här är kommande bussar. Men det är spänt på att kosta nya färgan, om kalsa färgan är grön och elritjen. Det är höjrest att hon vill projektera tandvägen. Banna oljeföringar och byggning till görs, stol, nyrhöga oljeföringar görs. Och stäcka atter och MVG-attribuering till hittapumper till kör. Fjärrheten i förrjun, han omgående varit låga reglerad. Nu han kurser center reglerad, vi tar att sett ett kapitel in i elvätingalåna. Oheft orskoveläng under uppbygging, det kunna veta borgaren och stånden och vinna fyrlöken gåra, eller ohefta orskoveläng. Orskomärsking och stol till bjolving, det inte sett i versk. Bøyligere elorsko til utnein. Her tåser man om å få energipan å rikka vi avlåpsorsko. Vi har støver ofte når hver nekk vindorska for skjeitet. Vi har ikke skipane som kunne gagne utan at hun tøk. Og til støver kan det ordentlig nekk vinter, og den vanlige bruket kan ikke svølge alle til orskene. Hvis man kan ha en utna som kan aktivera skipane til seg at det er avlåpsorskene, så kunne det være et framsteg. Så det regler om F-gas, det är inte bara CO2 som skapar vävlaspröjningar, men eisen åndegas. Och Marie arbetar nekvis höjt, det är HFC-gassene, eller F-gas. Och här är så några logo av sätt i verk som är färdig att utfasa F-gassene över en arrätt. Så är det bojarmänning, det var ett här, tror jag att dekarbonisera samhället är inte bara att lägga om till värande orske till eisen också om hur vi utbygga samhället framåt. Det vill snacka om att inte bygga för den här showamalan, men vi skulle eisen bygga bojarna upp örvelse än vi har gjort. Så vi har färas minne, vi kan bygga tattar, vi brukar minne orske och vi lägga orske och infrastrukturen till rattes från gång mata. Så är det några attök om till skipene, att man begynner att sätta kröv till orskovirkning av skipen. Det är heller inte börja, men det kunde vara näka vi att man hickar efter kvar skip. Här var en skillag och en rakster i mån till orsko. Och röna reglerat det. Stol till gröna skipabygging. Ja, här är en stol till skipabygging i det, men det här borde vi lagt om till en stol till gröna skipabygging. Det är heller inte körs. Landström till skip. Här är en liten början i år. Här sätter 2 miljoner av en stolsjottan som kommuner typiskt kunde söka fra. CO2-kjalt och alla oljenösslar. Det som jag nämnde jag börjar vid till parkera. Och så det sista är välja och ändeböta vatland i Ohea. Så tar man hosar om mitigation av välja mot klimatbrödingen eller mot klimatbrödingen. Så tar man mest om kanske att minka om utlatet, men man tar sig eisen om sinks att kunna upptäcka CO2 ur luften och till skogar och vattnet och slikt. Och här är så en avskrassättning igång och naturvärdarloven är kommen, så akkurat är just.
Och ett han tog Atlant som bär tar i årspolitiken lagt fram och han var självande där är optimistiska såna tog Atlant men det är utbyggja vindorsk och solorsk det var hej öde hög prioritet. Pumpskipan vant man nästan kunde sätta sig i verk rymliga kött. Elbilar och hitaskipan det körer också väl. Och så är ett punkt här som heter orskoskipan en marsnagerast. Att det är så tydligt och i själva åtökningen i politiken och att det finns inte område allmänt. Och det som ligger i hästen är det att uppgavan att lägga samhället till gröna orsk är så stor att det är ivasamt att se mäknar att lytta till uppgavan. Det är en uppgave här vid öll skulle låta gå i. Alltså det är för enas borgare sev men eisen vindlöv. Och för att kunna få öll vi och få det att hända något kött så är vi det här och några skipaner kvar och vidare kunna hjälpa till att främja årsskifte mer effektivt än det gör det. Och det vill nämnt att man kunde haft en skipan kvar och man flyter våan från borgaren till en vidare så att borgaren får ett årskohalt i stället för att skulle göra en ölu på 200 000 och själv ha våan. Men hade en längre diskussion men hon är korsat sin rätt fram och har inte gått ut i politiska skipan. Så är det utanöver Alante, det är en avgång, att här är det inte ordentligt kommit igång. Och i alltid att utanöveren säger att det är för dörst, att elektrifiera, och det är efterlysa era skipan för att det kan vara enfaldare så att att skifta. Samtidigt är det öliga upptiden av blågrön, så här må lösningen finnas. Och skipen här är vi inte kommit igång, utan så att vi kan ska få några elektriska färger. Det hoppas vi att det kan slå oss inte för. Jag syns att det kan byggas till färgen, det är spännande. Och så är det bojarskipan länssyns som jag nämnde och CO2-köld. Vad är det som är ändetök ner? Jag ska skåda mer. Att jag lyckas nämna detta kärliga träd, så är att ta det hem till orsko utbyggningar och omläggning av orsko kärven under färgen. Så är det något som skapar stora diskussioner politiskt. Eisen mellan land och kommuner, mellan myndigheter och sev och mellan folk. Och här blev så Eisen 22 just ett semjuskäl som är alltid en serie tojan politisk semja med landsmyndigheter och kommuner som äger av sev. Och det är en semja om att man ska bygga ta värran i orsken ut, rymliga kött. Och här är så gör det en atlan mellan sev och myndigheterna som säger nöklunda tempo för vindutbygging. Här är eisne skriva något om hur SEV kan organiseras. Det är för ogrätt i kvann mån SEV är ett fälla som kappas vid RR-fyrtöker eller om SEV är en monopolfyrtöker. Och här har man så eisne skriva i här att man ska sånt skilja inte i imisk fälla men organisatoriskt under samma målfälla rättare sagt. Det är monopolverksamhet som SEV har, det är nätverksamhet. Och ta kappingar och sätta vid sig. Och det är för kanske det hända. Och så nämnde annars hur brukar vinna och se och myndigheter att kunna lyfta i fälla. Så och hur så gånger det så vi elframläsningen. Så man hickar efter hästar här eller det kanske. Här som grafen. Detta visar elframläsningen och i färjan. Och så har vi just två striker åt att slå högre här. Den årspolitiken som var gjort här sätter man sig för att man ut 2030 skulle ha 1000 gigawattimmar av värande av orsko kvar utan mesta skulle eller så som möjligt skulle vara värande orsko men av elorsko skulle det vara framlagt 1000 gigawattimmar i 2030. Och det här målet har vi en graf en gång bara 24, men det tomma stapparna överst till det som vi skulle röka för att komma på 1000 i 2030. Så skulle det vara att de tomma stapparna upp. Men det är ju att vi överst gröna stapparna. Så man kan säga elframlägslan i 24 är knappt 500 000 tons, men hon borde vara knappt 630 000, inte tons, men megawattimmar. Så vi är atterut imot till Atlanta. Det är bättre med att visa vid hästen. Men man ser att vindorskan är vuxen och man ser att oljeorskan eller att den termiska orskan är mycket. Är det atterut? Kan du säga det? Är de färre?
Jag ska göra helt så där. Så till helt bara för att ta oljesölna så ser man i Atlanta att hon är minka, ägfören 8%, utnämn 90%, handel tjänst för 14%, hushåll och fällskap 40% och allmänna sådana 12% och ser 15% och tillsammans 12% Atlanta. Här ser åren 2024. Men boy sport om växtren, alltså växtren i oljesöl till skip och heter Hackstone. Jag har alltid bara för skip då. Hon är 16%. Så det är faktiskt en 2% växt i oljesöl sammanlagt. Men 12% minskning av land. Så ja, vi har en atlan, men det går för sent. Kvar är årsøkjen, det är politiska avsämjer. Hvordan ser framtida orskskipan ut? Hvordan skal framtida orskskipan futjas? Dynamiska prøvskipaner, smart grid, virtual power plants. Hvordan skal vi gå med orsko? Hver er veitinga trygt innsjavid? Hette spurningar av sværa. Og politiska skipan eier sjálvandi at driva hetta framma. Att sätta greia tøyaratland og tøyslumal. Og så fann jeg hetta brott här från en som heter Lawrence Tobiana. Hon var Climate Change Ambassador and Special Representative för COP-fonden i Paris 2015. Having a plan may not be a recipe for success. Not having one is a recipe for failure. Tack för det. Tack för det, Sigurd. Är det några som har spurning om framöver? Eller? Ja. Tack för det, Sigurd. Nu har du alltså framlöna om Costa Jack via som 25 imense punkten i loven. Och jag skilte att det Jack hamplet. Inte så kött som det skulle, men hamplet. Samståndet säger Maria, en av framlöva här man sa att samla och utlade hur hvis vi inte råkna ytterligare skip vi växer. Så spurningen är att det är under gånger sent eller spekligt. Gång till rattan ved. Hör du med? Ja, här. Till Östnysland och Sjönon och till Östnysland och land. Och man kan säga att land är gång till rätta vägen. Det går inte något kött, det går allt för spekligt. Men ta husarhåll och bilar bruka elorsko så vet han orska mer effektivt brukt än att du brukar olja. Så ju shortar vi klarar elektrifiera landet ju shortar kvar oljan. Så att en bil han brukar bara 3-4% av orsken i oljan. Men tar vi ger det upp så brukar alla orsken i oljan, ja. Men utladet växer till du pura rätt det är växer och det är Nysland och Sjönon nu som gör det. Och växande utnavräst. Det som är törver är att få gångt och elektrifiera utnägen. Det här är vi inte kommande gångt ordentligt eller slett inte. Men det gånger hamplar väl vid husarhållton och det gånger hamplar väl vid vanlig virksomhet av land. Men det gånger allt för sent. Alltså det tölen som jag visste det här var från det sista tölen som heter oljesöltöl som Hackstovan publicerar och i halvtid till bara det förskrift. Så det är vuxna alltså det som heter ownership är vuxna och fiskeskipen det är svädjan också nej. Men har lite också stabil men det som heter ownership är vuxna. Och det är en stor avgörning. Men hvis vi hittar efter vision av landet för sig och sjön för sig så kan man säga att tendensen är okej i landet. Det är allt. Ja, tack för Sigurd. Jag har en spurning till kröv och lover som du var inne av och om du har några huskott till hur man kan framskunda det konkret. Alltså jag sa inte om kanske har vi inte alla skilta om det var kröv till orskeviskne och alltså
att allmänna byggningar skulle vara gröna. Det hade jag är något om det var det ena. Och så mot lower också om det var såna nu är det från landsverksfärden halt det. Men ett som ja, det sitter här en orsaka är så att det var gott. Så jag husker om att här kunde det eisne hjälpt och vi förbygging till dem mot lände och förbygga skrielop och sånn. Hvis man valde gräs och bättre så rådnätet kunde halta på ländet. Där vet man att det gör. Men nu är det så att folk har lov till att köra runt i SUV och turisterna skulle helst kunna gänga som tar vilja. Alltså man har inte några avmarskande lover. Och till där man vill göra sin hus orska bättre. Ja. Så är det ett loft upp på hver land man kan ta. Så om man har hot till att få det orska gå så får man inte större orskaland än 1,5 miljon. Ja, alltså jag har alltid esport det lågave av Östern, ja. Nej, alltså orskopolitiken är en uppskott till samtyckter. Alltså här är inte gjort där i hela som vi är konventionella, men här är inte gjort där här nej och lånar eller avsättningar eller inte några damer kurser till att kräva av oss ting. Men det är kröv om orskovirken till någon hus och här där till han byggnadskontor med vilka säger så kan man diskutera om hon no-go. Och man har sett band för att oljeföringar sätter upp i någon hus. Så här är några ting som är i hända. Men här är en logo som ska eftertryckas för att kunna sitta färra. Och tror är det att vi måste ha en samtliga politiska skipan som sätter sig fällagsmål. Ja. Spurningar. Det var en spurningar framhalt av tog som Boje nevnte om orsk og nuslo og sjøvnån. Og i listan som du visste vi 25 punkter, her var et punkt som er saknaje. Og hvor jeg husker ønsken om at vi kunne minka skipa flåtan. Vi til havstovan har vi så innom tilmelding i det sørste 30 årene til også har sagt at Voje trus jag förska landgrunden borde vara minka en 20 kanske 30%. Det är vi först att skipen är känt mera, mannen fick en bättre intök och de skipen som var eftertav hade känt mera och skipaflottan kunde förnyttja sig. Men det är samstånds vi först om flottan blev minka var att orskenuslan blev minkade månande. Det var kanske 20-30%. Men inte täckte nägran till på tunkorna. Och istället för snackar man om orskenusl man snackar om elbilar som tillsammans i alla skipaflottan brukar vara den 30% av orskenusl i varje och inte snackar om det. Och istället snackar man om elbilar som brukar 6-7% av orskenuslen. Jag tror inte kommer hälften från olja. Så skulle man spart orsk i en hus så vill det svära nöklunda till man skulle isolera liglarhåll istället för utvägsnar. Till elbilarna har öjla luttlan praktiskt utnyttjning. Ska jag näka göra mån så ska det för in ta stora orskenuslen till skipaflottan. Och man snackar om det först. Man skryter bara om det, men det är så tekniskt besvärligt att det får vi inte köra snacka vi. Och så får man vara näka andra. Men det ganska närmaste punktet är att man kan minka skipaflottan. Tekniskt är det lätt. Det kräver att några avgörer som är ganska opopulära. Kanske är det som gör det. Och tog sagt ni det punkt jag som listan. Det var ju en gång där 60 eller 20. Jag alltid borde säga nummer 8 till listan. Ja, tack för det. Och är släck oss där.
Självt om tunna vimmersingar om bilar och till landet, det är inte helt samtidigt, men det är en lång diskussion. Men det är lite tutning i samla i akkurat. Bilar har haft över nästan 40 000 tons av olja. För bilar och lastbilar. Men gott, det är inte det nu. Det som jag alltid ördar gott, det är att den nästa framlövan, hon får snicka sig om nettopptrollare och skipaflottan och landlägen. Och om möjliga avtryck här. Så, men tack för det.